allihopa och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. I dagens video så har jag med mig en av mina kompisar, Melissa. Hej! Och vi ska då göra en smoothie challenge. Och jag har faktiskt gjort det en gång innan på min kanal. Så gå in och kolla på den, då har jag gjort en smoothie challenge med min bror Melker. Och ja, det går ut på att vi har olika lappar med både äckliga och goda ingredienser som vi ska hälla i vårt glas. Och sen så ska vi köra olika omgångar. Då till exempel om jag får en lapp med surkål i så måste jag ta det i min smoothie och så vidare. Så. Och sen så mixar vi allt i slutet. Såklart. Men ska jag berätta de goda sakerna? Ja, så de goda grejerna vi har, vi har lite fler äckliga än goda grejer. Ja. Men de goda grejerna vi har, det är proteinella, hallon, choklad, mango, jordgubbar och vaniljglass. Och sen så har vi också yoghurt, men det är liksom basen, det kommer båda få sen i slutet av, för att det, annars kommer det inte bli så mycket smoothie känns. Nej. Och sen så har vi då surkål, även pesto, senap, kaviar, så här röd peppar, vitlök, känns väldigt gott i en smoothie kan jag tycka, alltså så gott. Min favorit ingefära om man säger så. Och sen har vi köttbuljong, kikärtor och svartpeppar och så här taco, krydda och tacosås och även majonnäs. Mm. Ja, så nu kör vi helt enkelt. Vi kör till saxpåsen med de som börjar. Ja, till äpplen. Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Du får börja. Okej. Och yoghurten kommer vi ta i sist då. Jag tänkte att man får ställa sina saker på sin sida så slipper jag hälla i på en. Precis. Jag fick ägg. Mm. Okej, okay, men det känns ändå inte som att det smakar jättemycket ändå. Det är värre med typ tacokrydda. Ja. Då ska jag knäcka den här. Gud vad gott. Mysigt. Så jag om det här. Och sen tar jag den här kinesen som är lite liten. Okej, då fick jag vaniljglass. Nej! Det var en tisdag. Kan jag få en servett? Ja, det lägger jag där. För jag fick lite ägg på händerna. Tack så mycket. Ja, ska du höra dem fel? Yes. Jag glömde att jag skulle lägga i det smart. Usch. Åh, den var inte jättefryst, vad bra. Ja, alltså jag tänker så här, man vill ju ha mycket av de goda grejerna, men det måste ju ändå få plats. Ja. Ägget, där kan jag inte riktigt välja hur mycket jag ska ta. Nej. Okej, nästa lapp är, och både jag och Emmy är ju väldigt kräsna. Ja. Pesto. Alltså, det är bra för dig just nu. Öppnar man ens en pesto. Jag tror du trycker ner den där, eller? Kanske är helt fel. Du vill inte på mig. Jo, så. Ja. Nej. Ja, vad? Aha, nu. Okej. Okay. Alltså det här, det känns som att det åh, det luktar jätteäckligt. Det känns som att det har mycket smak. Så, okej. Okay. Jag droppar pesto. Mums. Det ställer vi här. Tar jag en lapp här då. Mm. Och så ser vi, de var lite svåra att öppna. Sena. Min det här får du ta mycket av. Så den får lite liksom pigment. Men jag tycker att det känns som att den här också har väldigt mycket smak. Så... Oj. Oh. Du får smaka det. Fräsch. Okej. Okay. Nu vill jag ha, eller jag vill typ mest ha typ hallon eller proteinella. Det här var inte proteinella eller hallon. Det var majonnäs. Men det är det som du gillar så mycket. Men inte smoothie. Jo, men jag tror ändå att det kan faktiskt bli gott. Eww. Så. Usch. Väldigt gott. Min smoothie, den ser jättegod ut. Det är det. Fast det ser ut som
här med sjur. Det ser ut som glass med fågelskit på. Ja. Mjölkchoklad. Nej. Ja, det var det. Mm, senap till. Senapschoklad. Ja, att det kan ju bli nästa nya hitta någon. Precis. Ja, ASMR kanske. Ja, verkligen. Så himla avslappnande. Det har aldrig varit så avslappnande förut. Nej, verkligen inte. Okej. Okay. Nej, jag tar en ny lapp. Då fick du något. Jag tar en ny lapp. Nej. Alltså, jag tänker inte. Det här är ditt nummer på er. Nu vill jag vara i affären. Då sa jag mig, ta en surkål. Nej! Och då sprang jag med korgen. Alltså, på riktigt är mig. Ja, men jag tänker varför inte. Du gör ju en påskmål så du kan ju lika gärna göra surkål. Mum, din smoothie kommer bli så god. Din ser väldigt god ut. Nej. Ja, då kör vi här då. Ta den. Nu har två lappar. Så. Tar vi, eller då får jag ingefära. Åh, min favorit. Ja, ingefära. Hur ska jag göra med den här? Du får eller skära av lite vitt. Om du inte vill allt. Ska man ha skål? Ja. Den där, sen tar jag lite in. Lite mer. Nej, jag vill surkål. Har du sett din pesto eller? Mm, det där luktar jättegott. Mm, verkligen. Fast ingefära, det luktar ganska gott. Gör det? Usch. Alltså på riktigt, jag orkar inte. Jag ser att du fortsätter på det här temat med postbord. Surkål och kaviar. Mums. Vilken kombo. Ja, det är som att sätta det. Ja, nu tycker jag att jag kommer att vi ska ta lite mycket. Oj, ja. Postbord, här kommer vi. Ta det här. Eww. Det här kommer inte vara tacokryddor då, som var gott. Glass. Köttbuljong. Mums. Okej, den vill jag faktiskt inte ha. För det här är ju sånt som man har i kött för att det ska smaka. Ja, men jag tycker i köttglass det kan väl vara gott. Mm, jättegott. Nu får du ta i hela den där. Du? Ja. Jag aktar så att inte du får använda handen. Nej! Jag tar faktiskt i. Man måste ju krydda maten ordentligt kan jag tycka. Ja, det tycker jag också. Men inte för mycket. Nej. Okej, nästa lapp står det. Mango! En bra grej. Du har aldrig smakat mango. Nej, så jag vet inte om det är gott eller inte, men det är säkert gott. Den är största ett nummer du kan hitta. Sådär. Alltså det luktar jätteäckligt här inne. Det kanske är din smoothie. Men... ja, kanske. Nu ska jag känna, tror jag. Ja, smart. Men då borde den här gå upp nu. Mm. Får bryta av den. Kan man äta det? Gröp ur den där. Jaha, okej. Okay. Men jag vet inte när man gröpte ur en mangos. Okej. Okay. Då vet man att de är skalade. Jag sätter på det. Det här tänker jag att det här kan dölja smaken av surkålen och av kaviaren. Tror du verkligen det? Ja. Man kan ju alltid tro. Mm. Så... där. Din smoothie var väldigt färgglad kan jag tycka. Mm. Du kan ta nästa lapp medan jag smakar mango. Nej. Vitlök. Det här är inte gott. Jag börjar krydda maten här på riktigt. Japp. Det här. Mm. Här har du din smoothie än så länge. Väldigt smarrigt. Ja. Jag tar en faktiskt en liten vit för den kommer jag smaka jättemycket. Nu tänkte jag stoppa i den med skalet på, men det kanske inte har smakat till. Ja. Men ja, smart. Varför skalar du nu då? Nej. Va? Nej. Nej! Jo, det var för att säga en klyfta till. Vitlök är gott. Det är gott. Du, din jag tror inte du har haft i någon kaviar. Jo, nej, jag ser den inte. Jo! Nej. Jo, man blir helt kladdig. Nej.
min tur. Och jag fick Nutella! Ja! Nutella. Hoppas det, det här ska ta bort smaken av allt annat. Ja, jag tror också det. Det här kommer nog bli en stor hit. Du kan ju börja sälja din smoothie sen, jag tycker. Så här nya på... Melissas sommarnyheter. Varför då? Man är ju mycket ju. Så, kanske. Men okej, okay, det här kanske borde räcka. Så mycket, mycket kryddor och sånt kan jag tycka. Så där. Mums. Ja, då drar jag en straff då. Jag vill verkligen ha någon god. Jag kommer få typ tacokrydda eller något. Hon fortsätter bara. Den har ju väldigt mycket smak. Tacokrydda! Vilken... Den här behöver vara mycket av, tycker jag. Jaha, du tycker så. Jag tog in mycket av Nutella. Du tycker väldigt mycket nu. Då borde du... Sådär. Okej, okay, min tur. Mums. Nu vill jag ha hallon eller jordgubbar. Eller peppar. Peppar. Ja, för peppar. Det är liksom, det, kan, det är så här smaker kanske inte. Jag vill ha kikärtor i så fall. Tacosås. För det kikärtor smakar faktiskt inte så mycket, inte vad jag vet. Jag har typ smakat en i skolan, då smakar det faktiskt inte så mycket. Ja, du tycker att du ska krydda maten lite mer? Eller? Så, det här var mycket. Jaha. Ja. Jaha. Lite till kan du väl ändå ta. Så, tack så mycket. Varsågod. Då är det, och just det var ju en halla. Åh nej, okej jag krydda här. Nu blev det jättemycket, kolla. Värsta kryddblandningen alltså. Ja, du vill inte ta så här lite. Så nej, jag tänkte en liten kryddershot kan jag göra. Okej. Nu kan jag ta typ vilken som helst förutom. Hoppas du får se till. Kikärtor. Det här får jag faktiskt säga i många av. Du kan skära av den här. Eller jag ser upp nu. Jag vet inte om den går att driva av. Det gjorde den. Är det de här vi har kvar nu? Usch vad det är stäckligt. Jag har smakat kikärtor och det, jag gillar inte kikärtor. Då tycker jag att du ska ta ganska mycket av det. Tycker du? Ja. Vad tycker du? Mm. Vilket jag tror att min kommer smaka mest för att jag har väldigt mycket kryddor och sånt i. Mm. Nu fick jag kikärtsvatten på hela. Jag tycker att du ska ha i saften också. Nej, vet du vad? Ja, jag vet ganska mycket. Men häll i istället. Mm, då får så att det är innan smoothie får en väldigt fin konsistens. Så. Ja, då tar jag den här då. Kom igen nu. Chili, chili. Ja, det kommer ju vara en jäkla peppar. Jag ser ju redan härifrån, tror jag. Jordgubbar. Då tar jag nästa och så får du den som blir kvar. Hoppas du chillen. Du kommer få hallonen. Nej, jag kommer få chili. Nej, hallonen. Chili? Jag orkar inte, det är så roligt. Det där tog faktiskt tag. Oj. Ups. Ja, undrar vilken jag får. Jag hoppas inte jag får det till vitlök eller... Kaviar eller något. Oj, det blev mitt hallon. Oj, vad synd. Tycker du ska ta lite mer av kycklingen där? Nej. Jo, det kan jag tycka. Tänk om det är någon larv i. Ja, då hoppas jag att du fick den. Så. Ja, okej. Okay, ska vi visa hur de ser ut nu då? Yes. Så här ser min ut. Och här ser min ut. Ni kanske ser lite goda ut här uppe på, men alltså sen... Och nu ska vi då bara ha på yoghurt. Yes. Okej. Okay. Jag tror chilin kommer ta fram väldigt mycket smak i det. Mm, det tror jag också. Man kan ju hoppas i alla fall. Så. Så är det. Ja, det blir bra. Kanske lite till. Så. Så nu ska vi bara mixa det här. Yes. Vi har mixat de här smoothiesarna. Ja, och min blev ju brun så min ser lite ut som chokladsmet. Kan man tänka liksom.
Och din, alltså din ser lite mer ut som en riktig smoothie. Det är lite chiafrön. Ja, precis. Typ jordgubbssmoothie med chiafrön. Och hur... Min luktar vitlök och jordgubbar. Min luktar proteinella och surkål. Och så luktar det lite tacokrydda också. Det får man inte glömma. En liten touch av tacokrydda. Oh. Men luktar vin då. Den luktar ganska gott. Mm. Så nu ska vi då smaka. Och vi valde att inte ha de där locken med andra sugrör. Ja. För då skulle fastna i sugrören så vi tog såna här. Mm. Ska du eller jag börja? Du. Nej. Ska vi, fast jag tror vi måste förbereda med typ en hink och tuggummi. Mm, åt den. Ja, okej. Så vi gör det och sen kommer vi tillbaka. Ja. Nu har vi förberett och tagit bort alla grejer. Vi har en bunke ifall vi behöver spotta ut typ. Sen så har vi tuggummi. De tror jag öppnar. Sådär, och förbereder. Det kan nog vara behövligt. Ja, och sen så har vi 2 glas med vatten då. Sådär. Okej. Okay. Ska du eller jag börja? Eller ska vi köra samtidigt? Åh, jag spyr på det här. Ja, jag också. Mm. Okej. Okay. Jo. Är jag beredd nu? Ja. 1, 2, 3. Skulle jag inte tro. Ta en tuggummi så smaken försvinner då. Det där kommer inte hjälpa. I min var det små bitar. De bara la sig på tungan. Små bitar. Det känns som att man har... Jag tror inte att det blir botten upp riktigt. Det är... Men nu tycker jag faktiskt att ni också kan få smaka. Ni har ju inte sett det i videon. Så precis, och det är bara att laga hemma. Det är inga speciella så här mått eller så, utan det är bara att... Ska ni inte testa varandra? Nej. Men jag tycker att ni kan ju få testa efteråt. Ja, precis, det tycker jag också. Ja. Men, så ni vet ju receptet, det är inga speciella mått eller så, utan det är bara att ta lite på känn. Ja. Ja. Men jag tycker ändå att den var äcklig, men den kunde varit äckligare. Nej, okej. Men jag tycker ändå att du ska prova smaka. Nej. Okej, men tack för att ni kollat på den här videon. Hoppas ni gillar den. I sådana fall glöm inte att klicka på tummen upp. Så ses vi nästa video. Och prenumerera. Ja. Hej då!